Trettonda jul, Matteus evangelis andra kapitel. När Jesus hade fötts i Betlehem i Judén på kung Herodes tid kom några österländska stjärntydare till Jerusalem och frågade: var finns judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och kommer för att hylla honom. När kung Herodes hörde detta blev han oroad och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överste präster och skriftlärda och frågade dem var Messias skulle födas. De svarade: i Betlehem, i Judén, för det står skrivet hos profeten: du Betlehem i Judaland är ingalunda ringast bland hövdingar i Juda. Ty från dig ska det komma en hövding, en herde för mitt folk Israel. Då kallade Herodes i hemlighet till sig stjärntydarna och förhörde sig noga om hur länge stjärnan hade varit synlig. Sen skickade han dem till Betlehem: bege er dit och ta noga reda på allt om barnet, sa han, och underrätta mig när ni har hittat honom, så att också jag kan komma dit och hylla honom. Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg, och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem tills den slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av stor glädje. De gick in i huset och där fann de barnet och Maria, hans mor, och föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld, och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes, och de tog en annan väg hem till sitt land. 9 av 10 filmstjärnor använder Lux toalettvål. Det finns mycket spännande att stanna upp inför den här berättelsen. Frågan om vilka stjärntydarna var, vilket österland de kom ifrån, vilken stjärna det var de talar om, vem Herodes var och vad det är som gör att han först verkar ta Jesu födelse med så stor ro för att sen nästan panikartat leta efter honom. Och så det där med de tre gåvorna såklart. Varför just guld? Varför rökelse och myrra? Allt det där jag gissar att du har chans att höra mer om du går i kyrkan nu på 13 jul. Så det tar vi inte nu. Jag stannar istället inför det där med att 9 av 10 filmstjärnor använder Lux toalettvål. Ja, inte den gamla reklamslogan i sig, utan för vad den vill göra. Den vill ju stärka min vilja att köpa en viss tvål för att vissa andra redan har gjort det. Precis som med de vise männen. Genom deras besök vill Gud stärka din och min vilja att tillbe Jesus som kung, för att det har ju redan de gjort. De som, precis som jag, inte bor där Jesus bor. Inte tillhör samma folk som Jesus tillhör. Och som därför inte alls borde lockas till det där. Men, säger Gud, se här. De allra första som tillbad Jesus, de var främlingar. De var några andra än den självklara målgruppen. De var herdar. De var österländska stjärntydare. De var som du och jag. Så gör som de, säger Herren. Tillbe.